Så hej och välkomna, så ska vi börja fortsätta fördjupa oss i första Korinthierbrevet. Men jag tänkte, vi ska faktiskt bara börja med be först. Så, Fader, vi tackar dig för att du är alltid genomgående. Och du älskar oss och du vill bara vårt bästa. Och Herre, när vi nu går in i bibelstudiet här, så vill jag att du låter den helige ande visa oss vad du vill säga just var och en med de här verserna. För vi vet att du är en personlig Gud som bryr dig om oss var och en. Och du vill nå till våra hjärtan på ditt sätt till oss vara. Amen. Amen. Vi pratade lite gärna innan gudstjänsten, jag och Ingemar, just om det här att första Korinthierbrevet, eller att hur relevant det faktiskt är i vårt samhälle idag. Faktiskt. Det är ganska tuffa saker som Paulus tar upp här. Och första Korinthierbrevet är ju egentligen enligt Jonathan Welton så är det fyra olika brev som är sammansatta till ett brev. Och det har ju föregått då utav ett brev som korintierna har skickat till Paulus där de ställt ett antal frågor. Det kommer vi se sen när vi kommer fram till kapitel 7, för att säga nu till de frågor som ni har ställt då. Men 5:1 då börjar då så här med: överallt talas det om otukt förekommer bland er, och sådan otukt som inte ens nämns bland hedningarna. Ordet otukt här är porneia. Alltså det är det som pornografi kommer ifrån, det grundordet då. Det kan betyda alltså pornografi, prostitution, omoral. Och det är sån otukt som inte ens nämns bland hedningarna. Och ordet hedningarna här handlar om nationer, etniska grupper och vi brukar ibland säga det, världen, alltså de som inte... det förekommer inte ens bland dem som inte ens är kristna, så att säga. Det är liksom, det är så fruktansvärt, tycker han, det som pågår här. Och så säger han då nämligen att någon lever ihop med sin fars hustru. Och sen säger han så, och de är upplåsta fastän ni heller skulle vara bedrövade, så den som har gjort sig skyldig till detta hade drivits ut eller avskilts från er gemenskap. Så Paulus säger att det här beteendet är inte vi kan inte tolerera ett sånt beteende då. Och så säger han så här: för jag som visserligen är frånvarande till kroppen men närvarande i anden har redan som om jag var närvarande fällt domen över den som handlat så. Så det vi ser är alltså att Paulus lever så intimt med den helige ande så att den helige ande visar vad som sker i de olika församlingarna. Och han har alltså, anden har uppenbarat det för honom och han reagerar nu och skriver till dem här. Och han börjar då hantera det här dömandet. Det finns ett visst dömande som vi måste göra inom församlingen för att se till att den håller sig okej, va? Vi har ju lärt att vi ska inte döma och så vidare, men det finns, för att hålla Kristi församling ren, så behöver vi göra vissa saker i vissa lägen då. Så i vers 4 så står det så här: i vår Herre Jesu Kristi namn ska vi i er och min ande komma tillsammans med vår Herre Jesu Kristi kraft. När man läser den bibeln som är skriven ursprungligen på arameiska, så står det så här: jag är med er i anden, står det. Och tillsammans med Herren Jesu Kristi kraft så ska vi liksom röja i det här, va? Så att han även om inte han är fysiskt närvarande, så måste man gå till rätta med det. Och han liksom signalerar: här är det Jesu kraft som är med i det här. Och då så säger han så: för att överlämna den det gäller åt Satan, motståndaren, till köttets fördärv, så att anden kan bli frälst på Herren Jesu dag. Det här låter då väldigt, väldigt drastiskt. Alltså lämna över till köttet eller lämna över till Satan, så han ska förgöra honom mer eller mindre. Men det är inte så, köttets fördärv, står det. Och om vi går till den här lilla bilden jag har, så pratar vi om kötsligt sinne och Kristi sinne. Och det handlar om här, det handlar om att det här kötsliga sinnet som står i strid med anden, att det måste få träda tillbaka för att Kristi sinne ska få träda fram. Så det han säger är att avskilj honom,
så att han får inse att han måste göra bättring och rätta till det här, va? Vi talar ju ofta om när människor tar riktiga beslut, ibland viktiga beslut. Alltså, vi har ju en förmåga att curla människor. Vi liksom går in och räddar dem. Ofta kanske vi räddar dem alldeles för tidigt, för de kommer aldrig ner till botten så de verkligen måste liksom inse, nej, jag måste ta ett steg själv. Jag måste komma till rätta med det här. För nu kommer ingen att rädda mig mer. För att bli avskild då, som Paulus pratar om här, det handlar om att då har man ingen gemenskap med församlingen. Och man, eftersom man har blivit kristen, så har man ingen gemenskap med det judiska samhället heller. Så man blir verkligen utlämnad. Men det är ju till då för att ska komma liksom till insikt och liksom göra bättring då. Vi kommer att se lite grann längre fram här också hur Paulus hanterar det sen. För det handlar liksom om att vi måste rädda den här personen. Det är inte okej att det här beteendet fortgår. Er berömmelse är inte god, säger han. Vet ni inte att lite surdeg syrar hela degen? Det här är också en nyckelord, va? Att tillåter vi lite obra saker, så kan det sprida sig i hela församlingen. Och det är inte okej, va? Rensa därför ut den gamla surdegen så att ni blir en ny deg. Ni är ju osyrade. För även vårt påskalam Kristus är slaktat för oss. Och det han säger, vi är renade genom Jesu död. Och det här tror jag är ganska viktigt att ta till sig. Ja, vi gör en massa fel och så vidare. Men vi är faktiskt renade. Vi är älskade på ett fantastiskt sätt. Och för oss gäller ofta kanske att ta emot förlåtelsen, att göra bättring och gå vidare. Men just det här att vi är faktiskt renade genom Jesu blod. Det är ingenting i oss själva, utan det är av nåd för att ingen ska kunna berömma sig då. Och så säger han så här i vers 9 då. Eller vers 8. Låt oss därför inte hålla högtid med gammal surdeg. Inte heller med elakhetens och ondskans surdeg, utan med renhetens och sanningens osyrade deg. Jag skrev till i brevet, och som jag sa innan, det här är ett brev som är svar på frågor i tidigare brev, att ni inte skulle ha något att göra med de otuktiga människorna. Och det är återigen det ordet porno som används då som grundord. Men då menade jag inte denna världens otuktiga människor i allmänhet, eller giriga, eller utsugare. Utsugare handlar om människor som roffar åt sig, eller avgudadyrkare. För i så fall måste ni ju gå ut från världen. Och vi lever ju i världen, så är det ju, va? Och vi måste umgås med dem, och så vidare här, va? Och just det här avgudadyrkandet var ju, vi kommer se på det lite längre fram också, just det här med om du har tillhört ett visst skrå, så för att du skulle få verka i det skrå, säg att du var skomakare exempelvis bara, så hade de en egen gud, skomakarguden då. De hade också egna tempel, och de hade tempelgudstjänster där det förekom tempelprostituerade. Så det finns alltså någonting som ligger bakom det här med äta kött som har offrats till avgudar, som Paulus tar upp här så småningom. Det handlar ju om att man då deltar i de här okulta gudstjänsterna då, och otukt då med de tempelprostituerade, för det var ju liksom vanlig kutym på den tiden då. Men nu skrev jag till er att ni inte ska umgås med någon som kallas broder om han är otuktig eller girig eller avgudadyrkare eller smädare, alltså det handlar om oanständigt tal då, eller drinkare eller utsugare. Ni ska inte ens äta tillsammans med en sådan. Han säger, de här sakerna, se till att ni håller er borta från det, att ni går till rätta med det inom församlingen. För vad angår det mig att döma även dem som är utanför? Dömer inte ni dem som är innanför?
Men de som är utanför dömer Gud. Därför driv själva utifrån er den som är ond. Så att röj upp i de egna leden. Men som vi ska se så småningom. Men också se att även om ni har avskilt dem, se till också att älska dem tillbaka in i församlingen. Tack så mycket.